6, 4, 3, 2, 1. We have booster ignition and liftoff of the Space Shuttle Discovery lighting up the nighttime sky. Klockan är 10:03 på morgonen på Nobeldagen den 10 december 2006 när Christer Fuglesang blir första svensk i rymden. Han är Sveriges första och hittills enda astronaut, och när han den här decembernatten lämnar Cape Canaveral i Florida i rymdfärjan Discovery följer hela världen uppskjutningen i direktsändning. Svenska tittare kan till och med vara med och prata direkt med Christer Fuglesang och de andra astronauterna. Fuglesang, som under många år tränats för uppdrag i rymden, är docent i partikelfysik. Och hans arbetsuppgifter är nu att tillsammans med astronautkollegorna utföra bland annat service och underhåll på den internationella rymdstationen ISS. I flera timmar befinner han sig utanför Discovery. Och det första rymdäventyret går bra. Och efter 12 dagar landar rymdfärjan på jorden igen och uppdraget är utfört för den här gången. Men efter ytterligare ett par års träning är det dags igen för Christer Fuglesang att lämna jorden för ytterligare en resa ut i rymden, kanske den sista för hans del. Det är den 29 augusti 2009 och klockan är 6 på morgonen svensk tid när rymdfärjan Discovery börjar sin bana ut till den internationella rymdstationen ISS. Nu ska ytterligare några installationer och reparationer genomföras. Under sammanlagt 3 rymdpromenader jobbar Fuglesang med rymdstationen, och den 12 september 2009 landar Discovery på jorden igen. Den här gången i Kalifornien på grund av för dåligt väder i Florida. Fuglesang, som under många år har fått vänta och stå tillbaka när olika rymdfärjor bemannats, är nu efter resorna med Discovery och de 5 rymdpromenaderna Europas mest erfarne astronaut.